Då ska vi återuppta vår genomgång av vår evangelisk-lutherska bekännelseskrifter här i Emanuelförsamlingen. Innan jul så hade vi kommit in på de så kallade missbruksartiklarna som avslutar den augsburgska bekännelsen. Vi har sett på artikel 22 och 23. Och idag ska vi fortsätta med artikel 24. Som har rubriken Om mässan. Det här är den tredje artikeln i Augustana som handlar om altarets sakrament eller nattvarden. En av artiklarna, den första, har behandlat realpresensen om Kristi sanna kropps- och blods närvaro. Den 22 artikeln, den första av missbruksartiklarna, har påpekat och kritiserat att lekmännen inte har fått ta del av Kristi blod vid firandet av nattvarden. Och den 24 artikeln, den tar upp den så kallade mässoffersläran. Men inte bara det. Den handlar också om gudstjänstfirandet i allmänhet. Och själva artikeln kan man säga är uppdelad i två delar. Först i en första del där man försvarar sig och påpekar att man bibehåller i stort sett alla gudstjänstbruken. Man fortsätter att fira mässa söndagligen och så vidare. Och sedan en andra del som kritiserar mässoffret. Och den andra delen, den är i sin tur uppdelad i två kritiska punkter. Det ena, att man fråntar Kristi den ära som tillhör honom när man menar att mässoffret också leder till att synd försonas. Och för det andra, att man gör mässan till en gärning att prestera istället för att nattvarden är en gåva som man tar emot. Vi ska göra som vi har gjort med de tidigare missbruksartiklarna, att vi läser ett stycke i taget och så kommenterar jag det. Och texten ska komma upp på skärmen för er som följer det här via internet. Då inleder vi om mässan. Med orätt beskyller man våra kyrkor för att ha avskaffat mässan. Mässan bibehålles nämligen hos oss och firas med den största vördnad. Nästan alla övriga bruk vid gudstjänsten iakttagas även, utom det att på några ställen jämte de latinska sångerna förekomma tyska sånger, vilka tillagts till folkets undervisning. Ty yttre gudstjänstformer behövas framförallt till de olärdas undervisning. Och Paulus bjuder att ett tungomål som folket förstår ska användas i kyrkan, utan så är stadgat även i mänsklig lag. Folket plägar därvid också gå till nattvarden om gudstjänstbesökare finnas, vilka är rätt beredda. Detta ökar även vördnaden och andakten vid den offentliga gudstjänsten. Ty inga får tillträde som inte dessförinnan förhörts. Folket upplyses även om sakramentets höghet och rätta bruket av detsamma. Vilken tröst det bringar förskräckta samveten, för att de må lära sig att lita på Gud och vänta och begära allt gott av honom. Att dyrka Gud på detta sätt är honom till behag, och ett sådant bruk av sakramentet förökar Guds hängivenheten. Därför tyckes mässan icke firas med större andakt hos våra motståndare än hos oss. Melanchthon, han avslutar här med en underdrift. Han menar att mässan faktiskt firas med en större andakt. Och poängen i det han säger här, att det är fler som faktiskt går och deltar i kommunionen när mässan firas. Vid den här tiden så var det vanligt att även om det fanns folk närvarande i gudstjänsten, så var det ytterst få som kommunicerade, utan man satt och skådade mässan snarare än att man själv deltog i den. Vi backar tillbaks till början.
Det står att man blir beskyllt för att ha blivit, att ha avskaffat mässan. Och det är en beskyllning som finns i Johan X 404 artiklar. De som kommer ut strax innan mötet i Augsburg och som Melanchthon då till viss del måste svara på. Här har de evangelisk-lutherska blivit sammanblandade med de reformerta i Schweiz och i Nederländerna och även med radikalreformationen, där man på ett helt annat sätt har gjort upp med tidigare gudstjänstbruk. Istället är det så att, som jag har sagt tidigare, reformationen i Wittenberg är konservativ på det sättet att man bibehåller allt det gamla som man finner är gott. Man har tagit bort det som strider emot evangeliet. Och nu får vi säga att Melanchthon, han är väl lite försiktig här. Han kanske inte säger allt som är förändrat. Han säger att man har lagt några tyska sånger till de latinska. Och det är riktigt. Men man hade också ändrat en del i liturgin. Framförallt så har man tagit bort den så kallade kanonbönen. Den som beskriver nattvarden som ett mässoffer. Man måste ändå säga så att man bibehåller i hög grad den gamla ordningen. Man lägger till tyska sånger eller byter ut. Men det var inte så här att man bara utan vidare övergick till en helt och hållet tysk gudstjänst. Till att börja med så är det en blandning av tyska och latin. I städerna så bibehåller man i hög grad de latinska gudstjänsterna och kanske firar en tysk gudstjänst parallellt. Och på vissa ställen så övergick man till tyska för att sedan återgå till latin, för man insåg att ungdomen inte lärde sig latin om man inte firade gudstjänst på latin. Och när Luther publicerar sin tyska mässa 1526 så finns det ett väldigt intressant förord i den. Och där önskar Luther egentligen att man skulle kunna fira gudstjänst på modersmålet, på tyska, på latin, på grekiska och på hebreiska. Och på detta sätt uppfylla orden om tungotalet i apostlagärningarna 2. Så att Guds lov och Guds ord skulle förekomma på många olika språk samtidigt. Och samtidigt finns naturligtvis ett pedagogiskt syfte, för på det sättet lär man sig att läsa Bibeln också. För det andra så påpekas här att folket som sagt går till nattvarden, de som är rätt beredda. Inga får tillträde, står det, som icke dessförinnan har förhörts. Det förutsätter alltså att man har gått till bikten, men det förutsätts också att man har en riktig kunskap om nattvarden. I den 25:e artikeln, i nästa artikel, så tas just det om bikten upp, och då inleds det med att Herrens likamen inte brukas ge annat åt än åt dem som förut har förhörts och fått avlösning. Så att vem som helst kan inte komma till nattvarden hur som helst. En viss kunskap förutsättes, och det förutsätts att man har bekänt sina synder och fått dem förlåtna. Till det som hör till, så att säga, förberedelse för mässan är också katekesen. När det står att folket upplyses om sakramentets höghet och det rätta bruket av detsamma, så är det en anspelning på den lilla och stora katekesen som hade kommit ut ett par år tidigare, och också den kateketiska verksamhet som sedan några år hade pågått i Wittenberg. Vi fortsätter. Alla veta att sedan länge alla rättsinniga kristna öppet och synnerligen häftigt klagat över att mässorna skändligen vanhelkats i det man använt dem till vinning. Ty det är inte obekant hur utbrett detta missbruk är i alla kyrkor, av vad slags präster mässor hållas blott för betalnings- eller inkomstskull, och hur många som håller mässa i strid mot kyrkoordningarnas förbud. Men Paulus uttalar de allvarligaste hotelser mot dem som behandlar eukaristin ovärdigt, och han säger:
Den som på ett ovärdigt sätt äter detta bröd eller dricker Herrens kalk, han gör sig skyldig till synd mot Herrens lekamen och blod. Då prästerna hos oss blivit upplysta om denna synd har därför privatmässorna upphört. Nästan inga primatmässor hållas ju för annat än för tjänstens skull. Ja, bakgrunden till det som sägs här är det utbredda bruket att människor för sin egen del eller för någon annan levandes del eller för en död släktings del kunde betala en präst eller en kyrka för att de med vissa regelbundna mellanrum, kanske en gång om året eller kanske mycket oftare än så, skulle hålla mässor för att på det sättet, till exempel i de dödas fall, kunna avkorta deras tid i skärselden. Det hade blivit ju närmast en business då på vilken kyrkan eller enskilda tjänade pengar. Vid de här mässorna så var bara prästen närvarande, det var bara han som kommunicerade och därför kallas de för privatmässor. Sådana här mässor kunde också hållas av tacksamhet, ett annan benämning på dem är votivmässor. Men reformatorerna var inte de första att kritisera dem. Man hade kritiserat dem och man hade avskaffat dem. Men det finns åtskilliga exempel under medeltid på teologer eller präster som kritiserade det här bruket. Bland några som kan nämnas är Johan Tauler, en uppbyggelseförfattare. Även teologen Gabriel Biel, som de lutherska reformatorerna ofta är väldigt kritisk emot, han hade kritiserat det här bruket. Melanchthon, han använder nu Paulus ord i första Korintierbrevet 11 emot detta missbruk. Det här är ett ovärdigt sätt att fira Herrens nattvard. Vi fortsätter med nästa paragraf. Biskoparna var inte heller okunniga om detta missbruk, och om de vidtagit rättelse i tid skulle det nu varit mindre oenighet. Förut har de genom sin slapphet tillåtit många fel att insmyga sig i kyrkan. Nu börjar de sent om sidor klaga över kyrkans skador, i hur den nuvarande oron inte har någon annan orsak än just dessa missbruk som var så uppenbara att de icke längre kunde fördragas. Det har uppkommit stor oenighet om mässan och sakramentet. Kanske för att världen så skulle straffas för ett så långvarigt vanhelgande av mässorna, vilket tolererats i kyrkan så många århundraden av dem som både kunnat och bort rätta detsamma. Det är skrivet i dekalogen: Herren ska icke låta den bli ostraffad som missbrukar hans namn. Men från världens begynnelse synes icke någon helig handling i samma grad som mässan ha utnyttjats till vinning. Det här är ju otroligt kraftfulla ord av Melanchthon när han då citerar det andra budet. Att Herren inte låter den bli ostraffad som missbrukar hans namn. Det här mässfirandet betraktas alltså som ett missbrukande av Guds namn. Och om när man dessutom lägger till att inte ens från världens begynnelse tog det någon helig handling missbrukas på samma sätt, så är det ett väldigt radikalt påstående, för det finns åtskilliga exempel i Gamla testamentet där gudstjänsten på alla möjliga sätt missbrukas. Melanchthon anspelar i den här paragrafen också på den stora oenighet som uppstått om nattvarden. Och då tänker vi till exempel med de reformerta teologerna som ju de evangeliska nu under många år har diskuterat med. Och då handlar det ju om Kristi kropps och blods närvaro i nattvarden. Men också en lång andra saker som nu sker i samtiden där radikalreformationen framträder, där helt andra gudstjänstbruk uppstår och så vidare.
Det här betraktas nu helt enkelt som ett straff mot kyrkan därför att man inte i tid har stoppat detta missbruk av nattvarden. Härtill kom en åsikt som i det oändliga ökade antalet privatmässor, nämligen att Kristus genom sitt lidande tillfyllestgjorde för arvsynden och instiftade mässan för att den skulle vara ett offer för de dagliga synderna, både dödssynder och förlåtliga synder. Härav uppkom den allmänt vedertagna åsikten att mässan är en prestation som i och med den yttre gärningens fullgörande utplånar både levandes och dödas synder. Så började man avhandla huruvida en enda mässa, läst för flera, hade samma kraft som om en mässa lästes för varje person. Dylika utredningar gav upphov till den oändliga mängden av mässor. Nu kommer vi till själva bakgrunden till det här stora antalet mässor, privatmässor som firats. Nämligen att det Kristus offrade och fullgjorde på korset, det var för arvsynden. Det var för det som förlåtes när en människa döps. Men för de synder som en människa gör under sitt jordeliv så behövs mässan för att sona för både dödssynder och förlåtliga synder. Så att mässan är då en soning för de synder en kristen gör under sitt liv. Och som en följd av det så kommer också den tanken att själva mässfirandet, gudstjänstfirandet, är en prestation, en yttre gärning. Jag ska, innan vi slutar idag, för vi kan inte gå igenom hela den här artikeln utan får fortsätta nästa söndag, så ska jag bara här passa på och kommentera vad de påvliga teologerna säger i sitt svar. För på den här punkten så protesterar de lite grann. De menar för det första att det är egentligen när människan gör bot som synderna tvättas av. Och så säger man att själva mässan, mässoffret, det tvättar av straffet för synden. Straffet tvättas av. Men människan måste själv göra bot. Mässan kompletterar människans tillfyllestgörande gärningar. Så att det bidrar så att människan kan göra den gärningar som uppfyller kraven i boten. Och mässan bidrar också till att den ökar mängden nåd. Så protesterar de påvliga teologerna nu. Men när man kommer till kyrkomötet i Trient senare under 1500-talet så får man säga att detta i hög grad bekräftar den evangelisk-lutherska kritiken. Man säger att offret i mässan är en verklig försoning och att vi genom det uppnår barmhärtighet och nåd hos Gud när vi gör bot inför honom. Och man säger vidare att det här offret det kan frambäras både för levande troende synder och för de döda, observera, de som har dött i tron på Kristus. Så vad det här sist och slutligen liksom kommer ner till, det är att det här sonar för det som människan inte här under livet har kunnat göra bot för, utan det handlar om att genom de här gärningarna i mässan förkorta människans tid i skärselden. Man säger också så att man önskar att det skulle vara troende människor som kommunicerar vid mässan,
men man tycker det är helt riktigt att prästen kan göra det själv. Och då gör prästen det liksom å alla andra kristnas vägnar. Så där kommer man förbi kraven på att det ska vara en kommunion, en gemenskap av troende som firar mässan. Men sist och slutligen så gör det här den romerske prästen till en offerpräst som å församlingens vägnar riktar sig mot Gud. Den evangeliske lutherske prästen är motsatsen, Guds redskap som räcker Guds nåd till församlingen. Där får vi sluta idag och så fortsätter vi att fördjupa oss i mässofferläran och de evangeliska argumenten emot den nästa söndag.